Genomgång 3. Livets utveckling. De första varelserna och spår efter dem. Darwin. År 1859 kom en bok som hette Om arternas uppgång. Den skrevs av Charles Darwin. Darwin påstod att arterna hela tiden förändras genom ett naturligt urval. Det naturliga urvalet. Ett exempel kan vara en zebra som springer lite fortare än övriga djur i flocken. Tack vare detta kanske just denna zebra kommer att överleva och föröka sig. Den zebra som springer långsammast kommer troligen också bli rovdjurs nästa måltid. Ingen kan vara bäst anpassad för evigt. Miljön ändras ständigt. Jorden har ett antal gånger råkat ut för miljökatastrofer som meteoritnedslag. Efter dessa stora miljökatastrofer har massor med djurarter dött ut. Man tror bland annat att ett meteoritnedslag kan ligga bakom dinosauriernas utdöende. Darwin och kyrkan. Darwin lade också fram hypotesen att människan var släkt med aporna. En hypotes är alltså en gissning. Detta fick kyrkan att svara med en smutskastningskampanj mot Darwin. Så här såg det ut när han framställdes i tidningarna som en apa med ett människohuvud. Det finns olika bevis för att utvecklingen har ägt rum, bland annat fossiler, fosterutvecklingen och en gemensam ritning. Fossiler. Fossiler kan bildas om ett djur bäddas in till exempel i lera, gytte eller något annat tätt material. I tiden omvandlas djuret till sten. Kända fossiler är ammonoter, en slags bläckfiska, trilobiter, det är en sorts tusenfoting. På bilden här har ni en trilobit. Fosterutvecklingen. I början av fosterutvecklingen är alla ryggradsdjur mycket lika. Människofostret har under denna period både svans och simhud mellan fingrarna. Detta försvinner senare under fosterutvecklingen. Forskarna har tolkat detta som att ryggradsdjuren är nära släkt med varandra. Då ska ni få gissa på bilderna vem som ni tror är en människa. Vilka är människor av de här bilderna? Om vi tittar på det längst bort till vänster. Här så kommer det utvecklas till en fisk. Sen utvecklas till en sköldpadda. En kyckling. En gris. En kanin. Och till sist en människa. Men som ni ser, de är väldigt lika i början av fosterutvecklingen. Gemensam ritning. Om man jämför armarna och benen hos ryggradsdjuren ser de olika ut på ytan. Innanför huden finns det en gemensam grundplan. Benen finns alla där. Det är bara lite olika långa eller breda. Under utvecklingen har armarna och benen anpassats till olika miljöer, men det tycks alla ha en gemensam armfader. Som ni ser på ritningen så alla ben som är rosa är egentligen samma ben, men de har utvecklats väldigt olika. Längst bort till vänster här har ni en fågel, sen har ni en fladdermus, en val, en katt, en häst och en människa. Och alla har ju de gemensamma ben inuti. Huvuddragen i livets utveckling. Här ska ni inte kunna årtalen utantill. MOS står för miljoner år sedan. Det börjar med att jorden bildas. Sen bildas haven, sen kommer första cellen. Sen kommer första cellen med en cellkärna. Sen kommer det flercelliga organismer, alltså djur och växter och allting som lever som består av flera celler som sitter ihop. I samband med detta så bildas också ozonlagret. Ozonlagret är väldigt viktigt. Det skyddar oss från farlig strålning. Tack vare detta så kan man vandra upp från havet och leva på land. Sen kommer djur som saknar ryggrad. Sen kommer de första landväxterna och sen efter landväxterna kommer de första landdjuren. Därifrån utvecklas groddjuren och groddjuren härstammar sig inte från fiskarna. Så fiskarna kom först och sen kom groddjuren. Senare kommer dinosauriernas glansperiod, det vill säga att de var väldigt många. I skuggan av dinosaurierna så utvecklas de första däggdjuren. Däggdjuren härstammar i sin tur från fåglarna. Den första människan intar scenen väldigt sent. Det var ungefär människans och jordens utveckling i korta drag.